med takt och ton, måttfull och balanserad. Jag är tyst och still och det ska mycket till innan jag blir exalterad. Men jag har en last som håller mig fast i ett järngrepp varje vinter. När året är slut och snön ligger djup och slädarnas medar slinter. Jag vill ha mer djur, ge mig. Då är vi inne i vår, nu är det 1 december och nu ska vi se vem våran första julapa är. Här kommer lite frågor så att ni får, kan klura ut vem apan är. Hej apan. Här kommer lite snabbfrågor. Är du en tjej? Är du över 25? Nej. Skulle du säga att du är en tjej med humor? Om jag skulle säga att musik är viktigt för dig, skulle du hålla med mig då? Ja, ja, det är bra. Ska vi se här vad vi ska komma på. Vi kan visa lite tendens till hår. Sådär. Nu kan ni få gissa vilken apa det här är. Tjej, yngre än 25, svensk. Musik, humor. Ja, bara rösta. Hej då apan, tack för att du ställde upp. Jag vill ha rymligare säck, segare knäck.